Är det någon pony som hört något från Pinky sen igår? Jag fattar inte varför vi måste möta henne här så tidigt. Celeste har inte ens höjt solen än. Jag hoppas att allting är okej. Tack och lov att ni alla är här! Nu är det bråttom! Försiktigt! Vad håller du på med? Min syster Maud kommer hit snart och jag behöver er hjälp med att provsmaka mitt stengodis! Det är ett nöje att hjälpa dig, Pinkie Pie. Men det känns som att det är ganska så mycket godis. Till och med för att vara du. Jag kan ha gått en knutta överstyr. My little pony, my little pony. Hjärta. Lojal och stark, snäll och hjälpsam. Det är så det ska vara, och med magi så går allt bra. My little pony, vänskap är magi som gör mig glad. My little pony, vänskap är magiskt. Maud Pie. Är ni redo för en laddning till? Det gör ont i mina tänder. Jag tror att vi har käkat tillräckligt. Och borde inte du gå och hämta Maud på tågstationen? Men jag har ju bara prövat hälften av smakerna och vi måste komma på vilken smak som är bäst så att jag kan ha fler av dem! Maud är din syster. Jag är säker på att hon kommer gilla ditt godis och jag är ganska säker på att du gjort nog. Hon ska ju bara vara här i en vecka. Nej, det är inte bara till Maud, Tokis. Jag ger godis till oss alla! Del av en väldigt viktig, superduper speciell tradition som bara de närmsta, bästaste vännerna kan dela. Vi ska göra stengodishalsband tillsammans! Allt började när Maud och jag var föll på stenfarmen. Hon lärde mig Pai-familjens stengodisrecept med en hemlig ingrediens. Stenar! Och hon visade hur man satte ihop bitarna för att göra halsband. Och när vi var färdiga så bytte vi! Maud och jag har bytt halsband fram och tillbaka sen jag flyttade till Ponyville. Ett tecken på att vi är bästa vänner för alltid! Åh, vilken fin tradition! Vänta! Är den hemliga ingrediensen sten? Ja! Men det är en speciell stensort som Maud upptäckte! Åh, vad är det för typ av sten? Kan jag inte säga, Toker? Det är en hemlis! Och nu när Maud har fått stenpendium i stenforskning så kan det vara sista chansen att byta med henne på länge! Jag längtar så tills ni får träffa henne! Jag bara vet att mina bästa Ponyville-vänner och bästa systervän kommer att bli bästa vänner! Vi ska göra bästa vän stengodis halsband tillsammans! Hon uttrycker sina mode, precis som Reddy, är helt sjukt smart och gillar böcker som Twilight. Hon är ärlig och gillar djur och är bra på lekar. Ja, hon är supergrym! Ja, hon verkar underbar. Men blir hon inte orolig om du inte är på tågstationen när hon kommer? Absolut! Jag hoppas verkligen att Maud är hungrig. Jag har aldrig träffat någon varelse som inte gillar Grannys äppelmuffins. Det är ingen idé. Jag kan bara inte hitta något passande att ha på mig. Jag tvivlar på att hon kommer tänka på vad vi har på oss. Vad är grejen? Grejen är att det är väldigt svårt att visa Maud vilken koll vi har på modig Ponyville om den mest modemedvetna ponyn har en hand som faller isär. Jag tror att vi alla är lite nervösa inför Mauds besök. Hon är Pinkie Pies syster. Och det är tydligt att Pinkie verkligen vill att vi ska klicka. Att vi gör de där stenhalsbanden tillsammans verkar viktigt för henne. Jag tror att allt kommer att gå bra. Vi är här nu! Var är Maud? Hon kommer! Är du säker? Hon är inte lika snabb som jag. Jag bad Gammy att gå med henne om hon tappar bort sig. Rör hon ens på sig? Vi är här borta, Maud!
Sedimentär. Va? Det här är en sedimentär sten. Men vad fascinerande! Eller hur, tjejer? Vi är så glada att du kunde komma på besök innan din stora resa. Pink har berättat så mycket om dig. Jag är Twilight, det här är Applejack, Fluttershy, Rainbow Dash och Rarity. Vi är så glada att få träffa dig. Och vi kommer få det så trevligt! Pinkie Pie säger att du delar min kärlek för mode. Jag är en sån som uttrycker mig genom mina kläder. Och vad säger den underbara lilla klänning du har på dig idag då? Den pratar inte. Det är en klänning. Åh ja, såklart. Jag tänkte bara... klänningar pratar inte. Jo, det här är Winona. Där är Ovalicious, Sköldis, Opal och Angel. Pinkie Pie berättar att du också har ett djur. Han är min ficka. Åh, har du ett litet djur som en liten mus? En liten fågelunge? En dresserad fjäril? Det är en sten. Han heter Sten. Det här kommer bli det bästa, roligaste, coolaste veckan någonsin! Jag kan inte börja med det, ska alla är bästaste vänner! Maud, vill du smaka en av Granny Smiths välkända äppelmuffins? Åh, det där är inte... Den är knaprig. Maud har rätt, de är knapriga! Gott! Jo, Pinkie berättade att du gillar lekar. Sten och jag leker ibland en lek som heter kamouflage. Den är lite som kurragömma, men mycket intensivare. Asgrymt! Hittar ni något? Jag önskar att jag tillbringat mer tid med Sten. För jag har liksom lite glömt hur han ser ut. Det är som att leta efter småsten i en höstack. Mer som i en hög med småsten. Men du behöver inte göra det ännu svårare. Oh, jag ger upp! Det här är ju omöjligt! Maud blir sårad om vi slutar leka. Dessutom, titta vad roligt Pinkie Pie har. Är det han? Är det han? Är det han? Är det han? Bara en liten stund till, okej? Okej. Hitta honom. Var låg han? Han gömde sig i min ficka. Men kom igen! Jag vill ogärna avbryta, men vi måste åka hem med djuren. Det börjar bli sent och de har haft fullt upp idag. Maud och jag måste också hem nu. Vi måste smaka stengodset som vi ska ha till våra bästa vänner, Stenhalsband! Oh yeah! Hon är verkligen inte riktigt som jag förväntat mig. Vi har letat som galningar hela eftermiddagen och han låg i hennes ficka hela tiden. Men Sten verkar i alla fall väldigt gullig. Han är en sten! Kom igen nu. Maud var säkert bara nervös för att träffa oss. Hon kanske var lite lågmäld för att hon är blyg eller något. Precis. Det måste ju vara lite skrämmande att träffa oss alla samtidigt. Speciellt eftersom vi alla är så bra vänner. Jag antar det. Men om vi tillbringar lite tid med henne ensamma för att lära känna henne bättre så kommer vi säkert göra bästa vänner-halsband snart. Var ska vi börja? Jag har valt ut några tyger som jag tror kommer passa... Tyger! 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 Ja, om du inte hittar någonting som talar till dig så föreslår jag gärna... Jag gillar den här. Pinkie Pie sa inte att du var så rolig! Vad menar du? Jo, jag tror att det där är en disktrasa. Men det passar väldigt bra med din hudton. Jag är säker på att jag kan jobba med den och göra den till någonting fantastiskt. Rarity och min syster som jobbar tillsammans för att skapa något fantastiskt. Det här är världens bästa dag! Jag kanske kan sy ihop alla trasor till någonting du gillar. Nej tack, en blir bra. Visst är Maud bra på att göra kläder? Ja. Thank you.
Kolle. Jag är så glad att träffa dig. Vad säger han för något? Han säger hej och att han är glad att träffa oss också. Jag önskar att jag kunde snacka kolibri. Kolli, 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 kolli. De här spindlarna bor bara i Ponyville och trots att de kanske ser lite läskiga ut så är de faktiskt väldigt snälla och hjälper till att hålla andra farliga insekter borta. Jag tittade på stenen. Jaha. Tack igen, Fluttershy! Börja planera in vilka smaker du vill ha i ditt bästa vän, stengårdishalsband! Åh nej, jag vet inte ens om vi är vänner än. Maud är värsta bokmalen! Hon älskar poesi! Jag har mycket poesi. Gillar du Quill och Ink? Eller Flourish Prose? Jag föredrar min egen poesi. Jag skulle gärna vilja höra. Sten, du är en sten. Grå, du är grå. Som en sten. Som du är. Sten. Jag har skrivit tusentals. Hon är så produktiv! Nästa handlar om sten. De handlar om sten allihop. Sten, det här är min sten. Sediment, gör mig sedimentisk. Lena, runda, sover i jorden. I brunt och grått. Är du klar med att skala äpplena till musten, Maud? Jag tror den här är klar. Åh, japp. Det var en intressant metod där. Ska jag skala en till? Nej, jag menar, nej. Vi har nog tillräckligt med äpplen i nu. Får vi smaka nu? Visst, varför inte? Wow! Det var den godaste mus jag någonsin smakat! Vad tycker du, Maud? Det smakar must. Sa jag att hon var värsta ärlig? Precis som du! Vi är ju som tvillingar. Ja, får se om du klarar det där. Det där var otroligt! Wow, hur gjorde du det där? Jag kastar en. Ja, antar att du vann då, Maud. Jag är inte mycket för att vinna. Kul, ni är här! Maud är ute och letar sten, så det passar perfekt att vi gör i ordning allt för vårt byggande av bästa vänners stenhalsband. Vad är det? Jo, jag vet inte om det är bästa tillfället att göra bästa vännerhalsband nu. Varför inte? Jo, Raring, du förstår. Det är så fint av dig att du vill dela din speciella vänskapstradition med oss, men... Men vad? Sanningen är den att vi har alla försökt att komma närmare Maud. Men, ja, ibland klickar man inte med alla ponjer helt enkelt. Jaha! Ja. Det skulle inte kännas bra att göra något som betyder att vi är bästa vänner om, ja, vi inte är det. Åh, okej. Om någon vill mig något så är jag här inne och försöker komma på vad jag ska göra av 100 kilo stengodis. Jag känner mig hemsk, jättehemsk. Vi kanske skulle ha låtsats att vi var vänner med Maud. Om vi inte hade berättat för Pinkie Pie att vi inte blivit vänner med Maud, så hade nog Maud gjort det. Kanske, men vem kan veta? Den ponnyn är så svårläst som skiffer i grått, liksom. Menar du inte som skiftar i grått? Näpp, jag menar skiffer. Det är en typ av sten. Jag undrar hur jag vet det. Jag vet precis hur alla ponnyer ska komma varandra närmare! Det heter Pinky Rainbow Rare Twi Abbey Flutter Maud Skojsigt! Mm.
va? Det är nog bäst om jag visar er. Kolla! Äppelmostummel till Applejack. Fina glittergrejer till Rarity. Läsmaterial till Twilight. Djurspel till Fluttershy. Cupcakes till lilla May. Och tävling till Rainbow Dash. Pinkie Pie, vad är det där? En stenruskana såklart! Till Maud! Klättra först, åk sen! Det här känns inte helt hundra. Men oj då! Akta! Pinkie Pie, vad tänkte du med? Jag kanske inte gjorde det. Jag vet hur viktigt det är för dig att dina vänner blir mina vänner. Men jag tror inte att det kommer hända. Jag tror det är bättre om jag åker tillbaka till stenfarmen och är där resten av veckan. Det var kul att träffa er alla. Det gör mig glad att veta att Pinkie Pie har så fina vänner. Men vi hann ju inte göra våra stengodishalsband! Inte att Maud åker hem tidigare. Jag fattar inte att vi nästan förlorade Pinkie Pie i den där löjliga hinderbanan. Tack och lov att Maud hann till en i tid. Såg ni hur blixtsnabb hon var? Och hur hon smulade ner stenbumlingen till damm. Hur i hela Equestria gjorde hon det? Pinkie Pie var i knipa. Maud hade flyttat berg om det hade behövts. Just det! Jag tror att jag äntligen insett vad vi har gemensamt med Maud. Något som kanske är nog för att göra en väldigt viktig superduper speciell tradition som bara de närmsta bästa vännerna kan dela. Tack för att du följer med mig. Jag vet inte hur länge jag kommer vara borta på min stenforskarresa. Jag är glad att jag får tillbringa lite tid med dig innan jag drar. Jag också. Jag är ledsen att jag pressade alla ponjer så hårt. Jag ville bara att mina vänner skulle få lära känna min otroliga stora syrra. Men vad gör ni här? Pinkie Pie, förlåt oss för att vi gjorde dig så ledsen genom att inte klicka med Maud direkt. Och Maud, förlåt för att du kände att det enda sättet du kunde underlätta för Pinkie var att lämna Ponyville tidigare. Vi har sett hur mycket du bryr dig om Pinkie Pie. På nära håll. Pinkie Pies lycka betyder lika mycket för oss som för dig. Och vi är ledsna att vi inte insåg det förut. Det som får oss att klicka och skapa ett speciellt band mellan oss är hur mycket vi alla älskar Pinkie Pie. Sluta! Det är rätt bra grej att ha gemensamt om du frågar mig. Vad tycker du, Maud? Visst. Vad är det? Förlåt, raring. Vi trodde nog alla att hon skulle vara lite gladare över det här. Skämtar du nu, eller? Jag har aldrig sett henne så uppspelt i hela mitt liv! Jag vet inte om ni har märkt det, men jag visar inte min uppskattning på riktigt samma sätt som min syster gör. Vi har märkt det. Och det är helt lugnt för oss. Ja! Maud, vi skulle vilja ge dig något att ta med dig på resan så att du kommer ihåg alla dina nya vänner i Ponyville. Tack, tack. Försök att inte käka upp allt godis innan du åker! Är det där alla halsband som Pinkie skickat till dig? Mm-hmm. Har du inte ätit upp ett enda? Jag gillar inte godis.
Men jag älskar verkligen Pinkie Pie.